Medeltiden. Hur var det egentligen under medeltiden, under 1300-talet till exempel? Var det bara död och elände och krig som vi har fått lära oss? Det stämmer inte, det var inte så. Det är en myt som man har upprepat så många gånger att det har blivit en sanning för de flesta. Och redan namnet medeltiden. De som levde då hade inte en aning om att de levde under någon medeltid. De levde ju här och nu, fast då. Visst var det död och till och med massdöd ibland. Men det har vi ju haft i varenda sekel, inte minst i vårt eget. För oss i Sverige var 1300-talet en lysande tid. Det var en kulturens guldålder. Och Sverige var dessutom då, under en lång period, Europas till ytan absolut största land. Det sträckte sig från Ishavet uppe i norr, ner till Skanör i söder. Det var från Bergen borta vid Atlanten till bortom Viborg i öster. Därför att vår kung Magnus Eriksson av Folkungaätten, han styrde under en lång period samtidigt i Norge, Sverige, Finland. Och han lyckades köpa faktiskt det som hette Skåneland. Hans drottning, hon hette Blanche av Namur och var från fransktalande delen av Flandern. Hon var släkt med det franska kungahuset och hon blev i folkvisan drottning Blanka som man sjunger i Rida, rida, ranka. Och Magnus Eriksson och hans drottning, de bodde långa perioder i det här borgen, i Bohus fästning i Kungälv. Sverige hade vid den här tiden kanske 500 000 invånare. Vi var sedan flera hundra år tillbaka katoliker och genom den katolska kyrkan med i den europeiska gemenskapen. Och det är nu, i början på 1300-talet, vi får de första lagarna som gäller likadant i hela landet. Förut hade varje landskap sina egna lagar. Och det är nu vi avskaffar slaveriet, träldomen. Fast trälarna själva inte fick det så mycket bättre, fast då de inte längre officiellt var trälar. Det här var riddartiden. Det var den tiden då kungar och stormän anordnade färggranna turneringar där de modigaste efteråt blev dubbade till riddare. Och många familjer kom sen senare att kallas det de hade på sina vapensköldar. Till exempel sparre, bjälke, horn och gyllenstjärna. Nu byggs de första slotten och borgarna, som det här Bohus fästning till exempel. Och hit kom riddarnas barn för att lära sig krigskonst och jaga med falkar och riddaridealen. Att slåss för Gud, kvinnan och de svaga. Riddaridealen och hela livsstilen kom från Frankrike. Där skulle riddarna dessutom kunna skriva dikter och spela schack. Och här i borgarna spelade man musik från Europa som fortfarande finns kvar i våra dans- och ringlekar. Och det är nu, i början på 1300-talet, hon lever. Hon som skulle bli vårt enda av påvarna i Rom erkända helgon, Birgitta. Hon är också den första svensken som blir känd utomlands. För ingen annan svensk är så tidigt känd utanför våra gränser som hon. Det är om denna märkliga kvinna, Birgitta, det här ska handla. Hon blev alltså helgon. Men helgon, det blir man ju när man är död. Och hon var 70 år när hon avled. Och då hade hon inte levt bara ett långt, men också mycket rikt och spännande liv. Omdömena om henne skiftar väldigt. Sven Stolpe, som har skrivit flera böcker om henne, skriver ungefär att hon var en aristokratisk sped, en ytterst förnämlig kvinnogestalt, en stolt och mäktig slottsfru. Medan August Strindberg, som hade bestämda åsikter om det mesta, han ryter ut om henne, satkärring och emancipissa, säger han. Hon föddes här på Finsta gård 1303 som ligger i Roslagen i Uppland. Hon föddes i en av de finaste och mäktigaste familjerna som fanns i Sverige vid den tiden. För hennes far hette Birger Persson och var troligtvis av den släkt som senare kommer att kalla sig Brahe. Han var riddare och riksråd, det vill säga han satt i regeringen. Men han var framförallt lagman i Uppland. Lagmannen var den som skulle kunna och vara ansvarig för lagen i hela landskapet. Han var också en slags guvernör kan man säga. Och lagmannen i Uppland hade dessutom till uppgift att övervaka och vara ordförande vid Mora stenar när man valde ny kung. Så han var en mycket mäktig man. Han hade rest mycket. Han hade besökt aposteln Jakobs grav i Spanien. Han hade varit hos påven i Avignon. Han var mycket förmögen. Vi vet att han ägde mer än 20 gods i 4 landskap. Och han var så rik att när han dog fick han en furstes begravning. Räkningarna finns kvar fortfarande. Liksom gravstenen i svart marmor som gjordes och beställdes från Flandern. Den finns kvar denna dag i Uppsala domkyrka.
Och på den kan man se bilden av riddaren, hans hustru och deras 7 barn. Hans hustru hette Ingeborg Bengtsdotter och var av en släkt som hade varit lagmän i Östergötland i många generationer. Hon var släkt med den regerande kungen i Sverige just då. Och i generationerna efter Birgitta kommer kungarna, både kungen Karl Knutsson Bonde och Gustav Vasa, att vara släkt med hennes släkt. Finsta gård finns ju fortfarande kvar, men det har förändrats totalt sedan Birgittas dagar. Grunden finns kvar och här finns några Birgitta-minnen. Bland annat det här så kallade Birgitta-grottan, där man säger att hon hade en av sina allra första starka religiösa upplevelser. Och grottan är därför idag en katolsk vallfärdsplats. När Birgitta var 13 år giftes hon bort med den då 18-årige Ulf Gudmarsson. Han kom från en släkt som hade varit riksråd, lagmän och riddare i många generationer. Och själv skulle han bli lagman i Närke. Och det unga paret, de slog sig ner här på gården Ulvåsa vid sjön Båren. Dagens Ulvåsa är en mycket modernare herrgård. Men här finns fortfarande kvar ruinerna av ett hus som man tror byggdes av Birger Jarls far. Och på den grunden stod också en gång Birgittas hus. Här födde hon 8 barn, 4 pojkar och 4 flickor. Vi ska tala mer om barnen senare. Men under hela sin uppväxttid och under alla åren här på Ulvåsa levde hon i och med Sveriges absoluta aristokrati på den tiden. Sveriges samtliga politiska och andliga ledare var hennes släktingar eller goda vänner. Hon var själv en tid anställd som hovmästarinna eller handledare hos drottning Blanka. Man tror att det var hon som lärde Blanka svenska. Och hon blev gudmor till kungaparets förstfödde son Erik. Det är han som rider Anka. Hon reste runt med kungaparet i Sverige då. Man hade ingen speciell huvudstad på 1300-talet, utan kungafamiljen flyttade från Stockholm till Örebro, till Varberg, till Bohus fästning. De största städerna var Stockholm och Visby. De hade bägge 5000 invånare. Men så här levde hon de 40 första åren av sitt liv. Som en av de förnämsta bland de förnäma. Hon var också privatförmögen. Hon hade över 7 gårdar enbart i Småland. Så här långt är det inte så svårt att förstå ungefär hur det var på 1300-talet. Det var mycket större skillnad mellan fattig och rik, herre och träl. Det var mycket kallare. Det var mycket kallare i torpen och i slotten. Och det luktade. Vi skulle tycka att människorna stank. Det stank inomhus och det stank utanför husen. Och det var mycket större skillnad mellan mörker och ljus. Det var så att om man blåste ut ljuset på kvällen, då blev det mörkt. Och när samtalet tystnade i stugan, då var det tyst. Och stjärnhimlen ovanför syntes mycket, mycket bättre på medeltiden. Människorna bodde i små byar eller små samhällen, men de bodde mycket nära varandra. Och inne i husen, i stugorna, hade man väldigt få möbler. Man hade några väggfasta bänkar, kanske ett bord. På bänkarna satt man på dagarna och sov på nätterna. Det var sängen. Man åt på tallrikar av 3, i bästa fall av 10. Maten lagade man på öppen eld på spisen. Och allt det utanför väggen som var främmande och okänt, det var där mycket nära och skrämmande. Kyrkan och religionen hade en enorm betydelse på den här tiden. Det var då i Sverige, ungefär som ni kan föreställa er, det är ett strängt muslimskt land idag. För det var inte någon trosfråga. Man kunde inte säga att, äsch, de där dumheterna tror jag inte på. Jag lever som jag vill. Det hade varit fullständigt livsfarligt. Då blev man ju kättare, då blev man bannlyst, utstött, kanske dödad. Det var som att leva utanför livet. För att allting var i kyrkans hand. Ta en sån sak som, det enda massmedium som fanns var i kyrkan. Bilder, det enda texter, det enda ord som gällde var kyrkans. Det var ju kyrkans helger som skrev och styrde almanackan. Det var prästerna och biskoparnas ord som gällde, som man lydde. Man var rädd för biskoparna i synnerhet. För biskoparna, det var mycket stränga farbröder som hade egna borgar. De hade egna små arméer. Och när de reste i landet så hade de eskort av upp till 50 beväpnade ryttare. De flesta svenskar på medeltiden, de hade inte ens hört talas om att det fanns något val, något alternativ. Det var fullständigt uteslutet. Ta en sån sak som undervisningen.
Kyrkan skötte undervisningen naturligtvis. Och man läste latin. Och det var exakt samma läroböcker i latin i Sverige som i alla andra europeiska länder. Så på det sättet kan man säga att Sverige var redan för 600 år sedan mer inflätad i en europeisk gemenskap än vad det kan bli i framtiden. Och kyrkan hade hand om det enda åldringsvård, fattigvård och sjukvård som fanns. Våra historiker brukar välja ett av två sätt att skildra Birgitta på. Om historikern är religiös så anlägger han gärna en mycket respektfull andlig tonfall. Han talar dämpat så här och när man går genom programmet så går man gärna lite stelt så här. Och man hör gregoriansk musik eka i valven i bakgrunden, för så var det ofta under medeltiden. Men om berättaren är icke-religiös, aktiv ateist rent av, eller på annat sätt oförmögen att förstå religion och andliga känslor, då har man en mera check linje. Man säger, Birgitta, det här sexualfrustrerade, maktsugna, påflugna madammen som plågade sin omgivning med sina oläsbara skriverier. Men vi som är både objektiva och kloka, vi väljer här naturligtvis den enda rätta vägen. Vägen både och. För man kan naturligtvis aldrig förstå Birgitta och hennes verk om man inte respekterar religionen och i alla fall försöker sätta sig in i andligt liv i religiösa känslor. Men samtidigt måste man ju komma ihåg att Birgitta var oerhört fysiskt närvarande på i denna värld. Hon hade levt det goda livet. Hon hade älskat och njutit. Hon hade känt maktens och rikedomens sötma. Så hon visste vad hon talade om när hon fördömde lustan i njutningsfyllda kvinnor och i maktsugna första. Nu under medeltiden, under 12- och 13- och till och med 1400-talet, så vallfärdades man mycket gärna till heliga platser. Det var väldigt bra, för att då fick man syndernas förlåtelse och man fick naturligtvis också starka upplevelser och intryck. Så Birgitta och hennes man, de gick i 34 dagar hela den långa vägen från Ulfåsa till Trondheim där Sankt Olavs reliker låg. Men den viktigaste vallfärdsplatsen, den absolut största betydelsen i Europa, det var heliga Sankt Jakobs grav i Santiago de Compostela i Spanien. Och dit reste nu Ulf och Birgitta. Pilgrimerna i varje stad och land samlades vid Sankt Jakobs kyrka. Och vi hade många sådana kyrkor i Sverige och har fortfarande, som Jakobskyrkan här i Kungsträdgården i Stockholm. Själva det här huset är yngre i medeltiden, men det hus som stod där innan var pilgrimernas kyrka. Och Sankt Jakob, han finns fortfarande kvar både utanför och innanför kyrkan med sin pilgrimsstav. Pilgrimerna samlades alltså, och det kunde vara rika och förnema människor som Birgitta och hennes man. Det kunde vara fattiga, enkla, mycket, mycket fattiga kristna som bara ville göra en pilgrimsfärd. Och det kunde vara dödsdömda brottslingar. De fick välja mellan att bli avrättade eller göra pilgrimsfärden till Santiago. Och när de kom fram till Santiago fick de intyg av präster och kloster. Och med det i handen kunde de komma hem till Sverige som fria människor med syndernas förlåtelse. Santiago de Compostela ligger ju i Spaniens nordvästra hörn i landskapet Galicien. Så längs alla huvudvägar genom hela Europa ner till Santiago hade en fransk klosterorganisation byggt ett helt nätverk av härbergen, kloster och små slott fanns det av den här typen där rika människor fick bo. Och sen hade man gjort en särskild riddarorganisation som skulle svara för säkerheten längs vägarna. För det fanns ju mycket skojare och bedragare bland pilgrimerna också. Det fanns till exempel förfalskare som gjorde falska intyg så att en pilgrim kunde vända om på halva vägen och inte åka hela vägen till Santiago. Men fick de tag i de förfalskarna så straffas de mycket hårt med döden. Birgitta kom ut i Europa under en dramatisk tid. Krig pågick mellan England och Frankrike och det skulle ju pågå i över 100 år. Pest och farsoter drog över kontinenten och i Italien hade krig tvingat påvarna att fly till södra Frankrike, till Avignon. Birgitta tolkar allt det här som straff för människornas synder förstås. Och här i Spanien, här hade det hänt dramatiska saker i flera hundra år. Här pågick ju krig mellan kristna arméer i norr och muslimska i söder. Muslimerna drev sakta tillbaks över den iberiska halvön. Och enligt spansk tradition var det så att aposteln Jakob skulle ha missionerat här och sedan blivit begravd i Spanien.
Och han låg lugnt och stilla i sin grav i 800 år. Tills han plötsligt en dag hade uppenbarat sig inför den kristna generalen. Och Jakob, som ju var kusin med Jesus och var säkert en mild och from man som aldrig gjort någon illa och väl aldrig suttit på en häst. Han dök upp plötsligt ridande på en vildvit springare, svingade ett långt svärd och han högg omkring sig så att huvudena flög omkring på morerna. Han blev en matamoro, en morerdödare. Och i och med att han hade visat sig och ledde de kristna så segrade de kristna. Och för detta blev han Spaniens skyddshelgon och är det fortfarande. Och budet, när det här kom ut i världen, nyheten om Jakobs insatser här för de kristna, så spred sig över hela Europa och folk började fotvandra, pilgrimsvandra till Santiago de Compostela för att se apostelns grav. Och hans grav här i Santiago, den blev från att ha varit en enkel, mycket enkelt litet kapell, växte den till en enorm katedral. Det blev ett tempel över guden Jakob. För i motsats till andra kyrkor så är det inte Jesus som dominerar här utan det är Jakob. Pilgrimerna fortsätter att komma och de kommer in i kyrkan så ser de nästan samma sak som pilgrimer har sett i många hundra år. De ser ett kyrkorum som domineras av, kan man nästan säga, guden Jakob. För han finns här i många versioner. Han finns som en gyllene Buddha nästan. Och han finns till häst som matamoron, morerdödaren. Här finns statyer på hans föräldrar, på både mor och far. Och pilgrimerna fortsätter att göra som de alltid har gjort. De går upp bakom statyn för att kyssa eller ta på statyn i nacken. Det ska ge lycka för resten av livet. Och sen kan man gå ner under altaret och be framför Jakobs grav. Benen ligger i en kista av silver. Och sen kan man i ett sidokapell skriva en lapp och tacka Jakob för något eller önska någonting av honom och lägga lappen vid statyn eller i handen på Jakob. Och pilgrimerna nu, precis som förr, när de har gjort allt detta, skaffa sig Jakobs snäcka, pilgrimsmusslan. Den finns i många versioner idag som souvenirer för på andra sätt. Och den har under århundraden återkommit i konsten och arkitekturen och i möbler. Och det finns i denna dag längs våra motorvägar ute i världen, också längs de som inte leder till Compostela längre. Skäll betyder ju snäcka. På vägen hem till Sverige stannade Birgitta och hennes sällskap här i staden Arras som ligger i franska Flandern. Här ser det ut precis som i Belgien eller Holland men det ligger i Frankrike. Och här kan man förresten se högst uppe på husgaven på alla husen snäckan från Compostela, Sankt Jakobs snäcka. Men Arras ligger inte långt från den svenska drottningen Blankas hemstad Namur. Och man tror att Ulf och Birgitta hade ett budskap med sig till drottningens släktingar i Namur. Men här i Arras, här insjuknar nu Ulf plötsligt. Och han är allvarligt sjuk och man tror han ska dö. Så Birgitta vänder sig då i sin nöd till Frankrikes skyddshelgon Saint-Denis, Sankt Dionysios. Och hon berättar att Sankt Dionysios kom till henne i en uppenbarelse. Och så här skulle han ha sagt: eftersom du älskar mig med särskild fromhet vill jag meddela dig att Gud genom dig vill göra sin vilja bekant för världen. Och att du är ansvarig i min vård och i mitt beskydd. Därför ska jag alltid hjälpa dig och ge dig detta tecken att din make ska inte dö i denna sin sjukdom. Birgitta fick alltså sin allra första uppenbarelse här i Arras. Och det var här hon fick veta att en stor uppgift väntade henne, en världshistorisk uppgift kan man säga. Och det var Frankrikes skyddshelgon Saint-Denis som kom med budskapet. Men hon visste ännu inte vad det här betyder och vart det skulle leda. Detta var 1343 och Birgitta var då 40 år gammal. Men hon hade ännu inte någon aning om att hon en dag skulle bygga ett kloster i Sverige eller självklart inte en tanke på att hon skulle bli helgon.
Maken Ulf, han blev frisk som Sandini hade lovat och de kunde resa hem. Men de reste inte till Ulfåsa, utan de reste hit, till klostret i Alvastra. Som då var Sveriges absolut mäktigaste, rikaste och finaste kloster. Det var viktigt som kyrka, det var viktigt som skola, inte minst som trädgårdsskola och lantbruksskola för traktens bönder. Och här fanns också Sveriges allra första sjukhus, där man mycket snart hade lika fin vård som på de finaste ställen i Europa. Men allt detta förstördes under Gustav Vasas tid, därför ser det ut som det gör nu. Ulf, han var med ett tag i riksrådet, i regeringens möten, det kan man se i protokollen. Men han blev allt mer påverkad av Birgittas ökade fromhet, av hennes uppenbarelser och av hennes iver att försöka påverka sin miljö i kristen riktning. Så han blev allt mer troende själv och drog sig tillbaka hit i Alvastra på heltid. Men då blev han snart sjuk och avled här 1344 och blev begravd här i ett av de här koren. Så vid 41 års ålder var Birgitta änka. Hon stannade kvar här i 5 år i klostret. Inte som nunna, för att hon blev aldrig nunna hela sitt liv, utan som en slags inneboende. Men här kom vändpunkten i hennes liv. Bara 3 dagar efter makens död så tog hon av sig vigselringen och hon blev Kristi brud. Och det var under sorgarbetet efter Ulf som hon fick uppenbarelse från Gud att hon skulle bli Herrens språkrör. Hon är den första som använder det uttrycket i Sverige. Det berättas nu i legender och traditioner att hon blev skrämd av det här och försökte fly. Men Herren kom efter henne gång på gång. Hon vände sig till slut till sin biktfar, den lärde magistern Mattias, som var kanik i Linköping och var den då mest ansedde teologen i Sverige. Han lyssnade på henne noga och så skrev han en latinsk översättning av uppenbarelserna. Och så tillfogade han en liten uppsats om hur fromt Birgitta hade levt och märkliga ting som hade hänt henne och hennes omgivning den senaste tiden. Och allt det här det skickade han hit till Uppsala, till ärkebiskopen. Och ärkebiskopen, han blev förmodligen alldeles till sig. För han tillsatte omedelbart en kommission av lärda män och biskopar som skulle granska den här texten. För det var oerhört viktigt att bestämma sig för om det var äkta uppenbarelser av Gud eller om det var någonting annat. Och var det någonting annat, så skulle ju Birgitta i så fall ha varit i kontakt med djävulen. Hon skulle vara en kättare. Och det var ju allvarligt, eftersom de allihopa på något sätt antingen var goda vänner till Birgitta och hennes man eller avlägsna släktingar. Så med tanke på allt detta så kunde kommissionen inte fatta egentligen något annat beslut än att uppenbarelserna var äkta. Och de skrev en ny rapport som alla satte sina namn och stämplar på, och den skickades till påven i Avignon. Birgitta hade fått äkthetsintyg. Trots Birgittas höga ställning och trots kommissionens mycket svåra situation finns det ändå ingen anledning att tro något annat än att kommissionen var övertygad om att uppenbarelserna var äkta. Tiden var ju sådan och Birgittas utstrålning, hennes karisma var sådan att man tvivlade inte på henne. Och det är få som vågade göra det offentligt. De drabbades av gruvliga straff. De föll faktiskt döda ner helt enkelt. Och dessutom, hon hade kanske rätt. Vad vet vi om det? Idag. Men nu när hon hade blivit så att säga legitimerat språkrör, nu duggade uppenbarelserna tätt. För det var ju så att förr, när hon var gift med Ulf, då hade hon en hög ställning i Sveriges politiska liv. Men nu var hon änka. Hon stod utanför. Fast hon var fortfarande lika brinnande intresserad av allt som hände. Men hon hade ju ingen jämbördig samtalspartner längre. Hon hade ingen officiell funktion eller plattform. Alltså satte hon sig vid sin skrivpulpet. Hon tog sin gåspenna. Och strax fick hon några uppenbarelser som gjorde att hon med tyngd och kraft kunde meddela Sveriges och samtidens ledare hur saker och ting skulle skötas. De här uppenbarelserna, de var lite kluriga på det sättet att de var alltid i dialogform. Det var inte hon som agerade, utan hon satt där bara. Och sen såg hon och hörde hon hur Gud och Jesus och Maria eller profeterna eller andra personer i Bibeln eller på jorden, de pratade med varandra. Och hon bara satt och skrev allt vad hon hörde och såg. Och sen meddelade hon det till sina medarbetare som översatte det till latin. Och de första tidens uppenbarelser var också politiska, kan man säga. För hennes kallelse, det var inte så mycket att trösta de svaga.
Utan de är att ruska om ordentligt de starka makthavarna, maktmissbrukarna och de falska profeterna. Så nu börjar man med att angripa kungen på allvar och regeringen, allt var fel. Och hon blandar sig i utrikespolitiken. Hon lägger sig i det fransk-engelska kriget, det som vi kallar hundraårskriget. Hon gjorde det så allvarligt att hon till och med skickade en egen delegation dit som hon bekostade själv, ledd av biskop Henning från Åbo. Hon skickade en delegation till Avignon också, där påven satt. Och meddelade hon honom att han skulle flytta till Rom, genast. Hon hotade, hon hötte med gåspennan och hon lät väl antagligen som en gammaldags domedagsprofet. Men varken kungen av England eller kungen av Frankrike brydde sig om hennes råd. Och påven, han satt där han satt, han rörde sig inte ur fläcken, inte än i alla fall. Men ändå skulle det visa sig att hennes verksamhet var inte helt bortkastad. Samtidigt som hon gjorde allt det här så drev hon en omfattande social verksamhet här i Vadstena. Hon tog hand om fattiga och sjuka. Hon tog hand om prostituerade. Det hade ingen gjort förut i Sverige. Och hon levde väldigt fromt själv. Hon brukade sova direkt på stengolvet på lite halm. Och var det riktigt kallt så kunde hon ha en tunn björnfäll under sig. Hon brukade droppa smält vax på sina nakna armar. Och hon kunde gå med en bitter rot i munnen en hel dag om hon hade missbrukat Guds ord. Och allt detta för att komma bort från flärd och synd förstås. Och det är klart att nu spreds ryktet om henne i Sverige. Folk kom resande långt ifrån för att se och höra henne. Och det började gå berättelser att hon kunde bota sjuka och att profetiorna hon hade i både ont och gott gick i uppfyllelse. Och man började berätta nu att redan på den tiden när hon var husfru på Ulfåsa, då brukade hon läsa ur Bibeln för de anställda när hon satt och sydde och arbetade. För hon hade låtit översätta Bibeln, eller delar av Bibeln i alla fall, till svenska 200 år före Gustav Vasa. Hon var, kan man säga, en katolsk bot- och väckelsepredikant. Hon var sträng, hård och omutlig mot alla. Också mot munkar och nunnor. En gång så, i sina uppenbarelser, så angriper hon en abbedissa, alltså chefen för ett kvinnligt kloster. Fast hon säger att det är inte hon som angriper, utan det är Gud som pratar. Och då skriver hon så här. Denna abbedissa är en av de feta korna som kliver i gyttjan och med sin nersmetade svans stänker smuts på de som är i närheten. Så stänker hon ner sina systrar genom sitt dåliga föredöme. Hon äter sig fet som djävulens ko, skrev Birgitta. Och det är nu hon får uppenbarelsen att hon ska bygga ett kloster och en kyrka i Sverige i Vadstena. Och hon får en rad uppenbarelser som gör att hon kan komma med tungt vägande inlägg i samtidens samtliga politiska, filosofiska och moraliska frågor. Och dessutom får hon en detaljerad plan om hur man ska upprätta helt nytt svenskt riddarskap. Men ganska snart blev det omöjligt för henne här i Sverige. Hon hade gjort sig ovän med kungen, hon var ovän med de flesta. Alla hennes utrikespolitiska utspel ledde till ingenting. Drömmen om ett eget kloster verkade bara förbli en dröm. Och idén om ett nytt riddarväsen, det var bara några skisser på ett papper. Det blev ingenting av det heller. Så följde några svåra år. Det var svår missväxt. Och det var år fyllda av onda omen, tyckte man. Och så kom pesten. Digerdöden, sa man. Den stora döden. Den kom från Asien och nådde Norden någon gång i slutet på 1340-talet. Tiotusentals, hundratusentals människor kanske dog. I vissa samhällen dog halva befolkningen. I Skara stift säger man att man hade 500 präster när pesten kom. Och när det var slut fanns det 34 präster kvar. Vissa historiker uppger att en tredjedel av Sveriges befolkning skulle ha utplånats under pesten. Och det är klart att för människorna, de tog ju det här som en fruktansvärd straffdom från Gud. Det är klart. För att massdöden och straffdomen och människornas böner och ånger, allt detta färgade naturligtvis den dåtida kyrkokonsten som helt domineras nu och lång tid framöver av smärta och lidande. Och det är nu som hennes son Bengt dör. Tidigare, några år tidigare, hade hennes son Gudmar dött. Så nu hade hon följande barn kvar i livet. Hon hade sin dotter Märta som var gift med en ökänd sjörövare som heter Ribbing. Hon hade sin son Karl som var en känd playboy och dandy och gift med flicka Sparre. Men han blev lagman, riddare och riksråd han också.
Hon hade sin fromme son Birger, som var mammas stolthet, som också var lagman och riksråd och så småningom ska bli riddare han också. Hon hade dottern Katarina som skulle gå i mors fotspår. Hon hade dottern Ingeborg som tidigt blev nunna. Hon hade dottern Cecilia som var gift två gånger med framgångsrika och förnema herrar. Nu i sorgen över allt detta, i sorgen över barnets död och över tidens ondska, så fick hon en uppenbarelse som sa att hon skulle åka till Rom. För påven, som fortfarande satt i Avignon, han hade utlyst året 1350 till ett så kallat jubelår i Rom. Och då väntade sig alla att påven skulle resa dit och att kejsaren, det tysk-romiska kejsaren, skulle komma dit. Och då kunde hon ju också åka dit och lägga fram planerna för sin klosterorden och få dem godkända. Och samtidigt skulle hon passa på att få påven att stanna kvar i Rom. Så när hon var 47 år gammal avreste hon från Sverige med ett stort sällskap av präster och tjänare. Hon skulle aldrig återkomma hit. Aldrig till Ulvåsa, aldrig till Vadstena, aldrig till Sverige. Hon steg ombord på en båt i Kalmar. De seglade till Stralsund. Och så red de genom hela Europa. De gick över Alperna vid Sankt Bernhardspasset och nådde Milano. Och där gjorde hon officiell entré i påvens värld med dunder och brak. Det vill säga, hon gjorde skandal. Den store makthavaren där var Giovanni Visconti. Han var ärkebiskop, politiker, kyrkofurste, men en mycket världslig andens man med dåligt rykte. Honom tog sig Birgitta omedelbart an. Hon fick strax en uppenbarelse där staden Milanos mest legendariska och mest respekterade biskop Ambrosius skulle uppenbara sig för henne och dikterat något som bara kan kallas ett fruktansvärt skällebrev mot den här kyrkofursten. Ambrosius jämför fursten med en sköldpadda, och så säger han så här, en sköldpadda som ligger där i den smuts i vilken han är född och drar huvudet längs marken. På samma sätt ligger denne man i syndens orenlighet och förnöjs där i, och hans själ dras mot det jordiska, inte mot det eviga. Med tanke på att syftet med resan var bland annat att medla i den kyrkliga konflikten och skaffa sig vänner på bägge sidor, måste man säga att hon valde en ovanlig diplomatisk metod. Det skulle närmast kunna kallas en rak höger. Ryktet spred sig genast i hela norra Italien. Så här hade ju aldrig någon vågat utmana Giovanni Visconti förut. Och det visade sig vara rätt utkalkylerat det här. För när hon kom hit till Rom fick hon, som än så länge var en totalt okänd kvinna från Nordpolen, fick hon och hela hennes följe flytta in i ett av de finaste palatsen som var sammanbyggt med basilikan San Lorenzo in Damaso. Och från sin bostad i palatset så såg hon rakt ner i högaltaret på kyrkan. Det var en mycket värdig bostad för förstinnan av Närke, som hon kallades och let sig kallas här. Hennes kalkyl i Milano med det tuffa utspelet visade sig vara rätt. För att nu fick hon respekt och stöd från exakt det håll hon ville ha, nämligen från påven i Avignon. För det här palatset det ägdes av påvens bror som var respekterad kardinal. Och här fick hon bo i 5 år. Fast både kyrkan och palatset har ju byggts om sedan dess förstås. Hon tog genast itu med det stora problemet, för redan efter en kort rundtur till Roms sevärdheter insåg hon katastrofens totala vidd. Allting var i förfall. Husen, människorna, Rom, Vatikanen, kyrkans anseende. Kor betade i de heligaste kyrkorna, taken rasade in, präster och nunnor levde i synd och skam. För att efter påvarnas flykt i Avignon, efter inbördeskrigen, efter digerdöd, efter jordbävning och en eldsvåda, fanns det bara 30 000 människor kvar i hela Rom. Stadsdelarna var uppdelade i sinsemellan stridande, ofta bokstavligt talat krigande familjer. Nu skickade hon sina profetior och sina varnande profetior och sina uppenbarelser som giftpackade missiler åt alla håll. Hon sparade verkligen inte på krutet. Det finns ingen som så molerig som hon kan skildra lidandet i skärselden för en förfallen präst. Så här skriver hon till exempel om en alldeles speciell präst. Tyckte sig mig som en boja band som huvudet på själen, liksom en krona, och hopsnördes hårt. Att nacken och anletet blev till ett, ögonen föll ut ur sina hålor och hängde ner på kinderna i sina senor.
Håret torkade som det bränt av eld. Hjärnan sprack och rann ut genom näsborrarna och öronen. Tungan sträcktes ut och tänderna trycktes in. Benen krossades i armarna och tvinnades samman som rep. Händerna flåddes och bands samman om halsen. Bröstet och buken trycktes in så hårt mot ryggen att revbenen brast. Det var alltså ganska blodiga texter Birgitta fick ur sig. Eller ska vi säga som passerade språkröret. Och med tanke på att hon aldrig hade sett någon våldsvideo måste vi tro att hon har sett verkligheten. Riktig tortyr. Hon levde själv som hon lärde. Hon följde kyrkans alla regler. Hon spekte sig. Hon bar ofta en tagelskjorta närmast kroppen. Och den skjortan kan man se denna dag i Birgitta-huset. Och hon brukar sätta sig här bland de fattiga tiggarna vid klostret San Lorenzo in Panisperna. Ja, man kan idag se en staty på henne gjord av svensken Axel Wallenberg här. Så här brukade alltså förstinnan av Närke sätta sig bland de fattigaste fattiga i Rom och tigga. Och det är klart att man då började prata om henne i Rom. Man pratade om hennes liv och hennes märkliga kraft och förkunnelse. Och man började säga att hon kunde bota sjuka. Och det finns de som kan svära på att de sett henne flyga. Att hon kunde förflytta sig utan att röra vid marken. Birgitta reste mycket i Italien. Hon besökte alla viktiga kloster och kyrkor. Och därför var hon också flera månader en gång här uppe i Farfa, som ligger i det Sabinska bergen. Och efter en konflikt med abboten här som tvingade henne bo nere i dalen så fick hon en av sina mera kända uppenbarelser. Men mellan de här lokala konflikterna och under tiden som hon drev sin kyrkliga förkunnelsegärning så höll hon hela tiden kontakten med Sverige. Och en dag skickade hon ett brev till Sverige där hon meddelade att Kristus stod på hennes sida. Hon hade fått en uppenbarelse om att Jesus hade sagt att Skåne för all framtid måste tillhöra Sverige. Skåne hade ju sedan historiens begynnelse varit danskt. Men nu under en kort tid på 1300-talet hade faktiskt Magnus Eriksson köpt Skåne till en oerhört stor summa pengar. Det var så mycket pengar att det ledde till en ekonomisk kris för Sverige. Kungen kunde inte betala räntorna. Det ledde till att han använde peterspenningen för räntorna. Vilket sin tur ledde till att påven bannlyste kungen. Vilket sin tur ledde till att Birgitta inledde en intensiv hatkampanj från Rom. Hon drog sig inte ens för att antyda att Magnus Eriksson skulle vara homosexuell. Hon kallade honom kungsmek och den krönte åsnan. Och hon jämställde honom med antikrist. Hon använde alltså inte själens finaste känselspröt när hon formulerade sina brev. Och hennes smutskastningskampanj var så intensiv och satt så länge i att inte förrän i vår tid har historiker lyckats rentvå Magnus Eriksson någorlunda. Men trots det här giftiga artilleriet från Rom donerade Magnus Eriksson en stora landområden runt om Vadstena. Och han donerade sitt eget hus, kungshuset, dåvarande slottet i Vadstena, till Birgitta, till hennes tänkta orden. Och Birgitta hade ju redan långt innan hon lämnade Sverige fått en uppenbarelse om hur det skulle se ut i det här området. Därför kallar vi ju henne för Sveriges första kvinnliga arkitekt. För hon angav nämligen exakt hur kyrkan skulle byggas och hur lokalerna skulle vara inredda. Och allt detta, det började man bygga på långt innan hon fick påvligt byggnadstillstånd kan man säga. Påvens vikarie här var en mycket illa ansedd kardinal som Birgitta blev allt mer uppretad över. Till slut så skrev hon ett brev där hon fick en uppenbarelse, berättar hon, där den annars så fromme aposteln Johannes skulle ha sagt så här om kardinalen. Han är lite en apa. Och denna apa är betäckt av kläder utom på könsdelarna. Apan fingrar på stinkande ting och för dem till sin mun. Han har ett mänskligt ansikte, men hans gestalt är ett ljus. Han går på alla fyra. Ja, denne biskop är dåraktig som en apa, säger hon alltså att Johannes skulle ha sagt. Det här var ju inte särskilt populärt bland makthavarna i Rom i längden inte. Så påven och hans bror de tröttnade på Birgitta. Hon blev uppsagd från sitt fina palats. Och hon hade blivit obekväm helt enkelt. Nu var paniken nära. Var skulle hon bo? Men då grep hennes fina vänner in här. En av dem var en aristokratisk kvinna som hette Francesca Papagiuri. Hon lånade först och donerade sen ett av sina mindre palats som låg vid dåtida Blomstertorget, som var ett litet torg utanför centrum på den tiden. Birgittorna bor kvar vid det torget i denna dag. Huset finns kvar. Fast idag heter torget Farnese.
Nu ville ödet det så att nästa svenska som kom ut i världen och blev världsberömd, drottning Kristina, hon kom 300 år senare och hamnade vid precis samma torg i huset intill som idag är franska ambassaden. Nu kom också Birgittas dotter Katarina hit i Rom. Hon var väldigt vacker och hon fick då redan på 1300-talet uppleva det som många svenskar fått uppleva idag. Att romarna uppskattar mycket kvinnlig fegring och kanske gör det ibland väl handgripligt. Hon blev väldigt störd av det här. Och Birgitta uppmanade henne då att sluta sminka sig och klä sig så fult hon kunde så att hon inte syntes. Men det hjälpte inte. Hon ville åka hem till Sverige till sin man. Men mannen insjuknade i Sverige och dog. Då stannade Katarina kvar här i alla fall. Hon blev gripen av sin mors uppenbarelser och hennes liv. Så hon stannade vid Birgittas sida hela sitt liv. Och nu får Birgitta också en ny förtrogen. En hög teolog som kan hjälpa henne med latinet i uppenbarelserna. Och som senare redigerade hela stora arbetet och ger ut det också. För att de här två svenska munkarna hon hade som översatte uppenbarelserna varje dag från svenska. Deras latin var kanske inte alltid det av högsta litterära klass. Den här vännen, det var en spansk biskop och aristokrat som hette Alfons Sáenz och hade väldigt goda kontakter uppe i Vatikanen. Han stannade nu vid hennes sida som rådgivare och sekreterare. Nu fick Birgitta sin chans. För påven Urban den V lämnade Avignon och kom till Rom för att, som han trodde, stanna ett tag. Under de varma sommarmånaderna bodde han här uppe i staden Montefiascone vid Bolsensjön vid det Etruriska bergen. Här fick Birgitta nu träffa påven i hans privata sommarresidens. Det står bara ruinerna kvar idag. Men här fick hon chansen att själv personligen förklara sin idé om det nya klostret. Ett kloster för både kvinnor och män, men lett av en kvinna, en abbedissa. Hon hade tagit med sig sina bägge söner, Karl och Birger. Dels för att sönerna skulle få träffa påven förstås, men också för att höja statusen på sin egen delegation så att säga. För bägge sönerna var riksråd, det vill säga de satt i regeringen. Och bägge var lagmän, det vill säga de var en slags guvernörer över varsitt landskap. Påven tittar nu på de här sönerna. Först tittar han på Karl, som var klädd enligt dåtidens senaste mode för riddare. Det vill säga han hade en mycket elegant hermelinmantel, han hade en tjockt, tungt silverbälte, han hade bjällror fastsydd över kläderna, han hade sin riddarkedja och ett halsband. Och så tittar påven på Birger, som stod där i en höviskt from kåpa och så from ut. Och så sa påven, du min son är din mors son. Och du Karl, du är världens son. Birgitta blev alldeles förskräckt och föll på knä, sägs det. Och tiggde och bad påven att befria sönerna från deras synder. Påven skulle då ha lutat sig fram och känt lite på Karls silverbjefs. Så sa han, ja, att bära på denna börda är tillräcklig syndabot för honom. Och då hade Birgitta blivit ännu mer förtvivlat och sagt att befria honom från hans synder så ska jag befria honom från hans bälte. Det är lätt att föreställa sig diskussionerna efteråt mellan mor och son om silverbälten och bjällror och göra bort sig och sådant. Birgitta hade fått den här chansen att träffa påven privat tack vare sina goda kontakter i Rom. Och det var i synnerhet Nicolaus Orsini, greve av Nola, som var god vän till henne, som hade hjälpt till och han var själv med. Och han har berättat efteråt att det här mötet höll på att sluta riktigt illa. Därför att Birgitta, som inte var någon riktig språkmänniska och var från Östergötland och troligtvis talade latin som en ateskötgumma. Hon förstod inte alls påven som var fransman och talade latin med fransk brytning. Och då var greven tvungen att gripa in och tolka. Men det gick det ganska bra i alla fall. Hon fick klosterorden och hela organisationen godkänd i princip kan man säga. Påven hade bara vissa ändringsförslag. Orden skulle heta den allra heligaste frälsarens orden. Men att påven ville ändra i reglerna, det kunde inte Birgitta acceptera. Så efter ett par dagar lämnade hon in sin senaste profetia. Och den sa att om påven återvänder till Avignon kommer han falla död ner. Och hon gjorde det skriftligt, hon hade skrivit ut profetian. Och alla som var närvarande här, de tyckte att det där var väldigt modigt gjort av förstinnan av Närke. Vad påven tyckte, det får vi aldrig veta. För han återvände till Avignon. Och han hann knappast installera sig i sitt påvepalats där för han föll död ner. Som Birgitta hade sagt, skriftligt. Efter 20 år i Rom
har Birgitta nu fått vad hon ville ha. Hennes kloster håller på att byggas i Vadstena. Och för henne som kristen finns det egentligen bara en enda sak kvar här i livet att göra. Nämligen en pilgrimsfärd till det heliga landet, till Palestina. Som vid den här tiden var ett turkiskt område och just nu styrt av mamelukerna från Kairo. Fast de heliga platserna var öppna för pilgrimerna. Så i november 1371 ger hon sig iväg. Hon är då 68 år gammal. Och det är ett sällskap på 10 personer. Det är hennes 2 söner Karl och Birger. Det är hennes dotter Katarina. Det är den spanske biskopen Alfons, de 2 svenska munkarna. En svensk riddare, tjänare och flera andra. Och de reser via kungadömet Neapel, där Birgitta känner drottningen Johanna sedan länge. Men här följer en serie syndiga fester och uppdåg där i synnerhet Karl skämmer ut sig, tycker Birgitta. För att istället, som protokollet säger, vördnas fullt kyssa drottning Johanna på foten, lär han ha kysst henne mitt på munnen. Och drottningen, som var njutningslusten och levnadsglad kvinna, sägs det, lär ha blivit blixtförälskad i Karl och ville gifta sig med honom. Men han var dessvärre redan gift i Sverige. Och Birgitta, som ser allt det här, hon bara blundar och får den ena uppenbarelsen efter den andra, där hon far ut mot den här syndiga drottningen. Och hon har aldrig varit så molerisk i sina uppenbarelser som just nu. Som visar också att hon mycket väl visste vad synd och kättja är. För så här beskriver hon drottning Johannas plågor i skärselden om hon inte skärper sig. Hennes bröst sticks som av igelkottens skinn, vars taggar tränger in i hennes kött och obarmhärtigt sargar det. Hennes armar och andra lemmar som hon så vällustigt utsträckte för att famna den älskade, de är som 2 ormar. Hennes sköte pinas så ömtligen som om den vassaste påle vore indriven i henne och stöttes med all kraft för att tränga längre in. Naturligtvis slutade det här med förskräckelse. Karl blev sjuk och dog där i Neapel. Drottning Johanna gav honom en furstes begravning. Så på våren 1372 fortsatte sällskapet resan mot det heliga landet. Men fartyget led skeppsbrott utanför Greklands kust. De räddades över på ett annat fartyg, så tog de till Cypern. Cypern var vid den här tiden ett självständigt kungadöme, styrt av drottning Eleonor för den unge sonen kung Peter. Men nu visade det sig för Birgitta att det här var ju också en syndens boning, en syndens hov. För det visade sig att kvinnorna där gick omkring barbröstade enligt senaste modet. Och dessutom var de allihopa grekisk-katolska och inte romersk-katolska. Så hon sammankallade hovet och alla fina människor på Cypern och höll en lång predikan, varnade dem och hotade dem. En del bara skrattade åt henne och några lär ha blivit uppskrämda. Så fortsatte resan till det heliga landet. Men nu, utanför den turkiska hamnstaden Jaffa, som ligger här, så led fartyget skeppsbrott. Och de här gången förlorade de allting. Allt vad de ägde och hade med sig försvann i havets djup. Och de kom upp på stranden helt utan, bara med det kläder de hade på sig. Det tyckte Birgitta var ett utmärkt sätt att anlända till heliga landet på, som en fattig pilgrim. Men hon var i alla fall furstinna Närke, så hon fick den hjälp hon behövde. Men nu visade det sig att hon är ju inte så ung längre. Hon är ju nästan 70 år och ganska svag och sjuk. Så hon förstod att hon skulle inte kunna genomföra hela det stora programmet hon ville genomföra. Och dessutom drabbades Palestina i maj det här året av en ovanligt intensiv värmebölja. Men den 12 maj 1372 stod hon här vid den heliga gravens kyrka i Jerusalem. Det var den största upplevelsen i hennes liv. Och då hon kom in i kyrkan fick hon en stark uppenbarelse. Hon såg och hörde Jesus säga: då ni trädde in i mitt tempel helgat genom mitt blod blev ni fria från era synder som ni nyss lyfts upp ur dopfunten. Och genom era mödor och er hängivenhet har några av era släktingars själar som varit i skärselde nu kommit in i himmelen i min härlighet, sa Jesus. Och det här tolkade hon som att sonen Karl nu kommit upp till himmelen trots allt. Och det var här i kyrkan hon nu fick se sin älsklingsson Birger dubbas till korsriddare. Korsriddare av den heliga gravens kyrka. Det var en stor upplevelse för henne och för honom. Höjdpunkten på hela resan var ändå besöket här i Betlehem där Jesus föddes. Här fick Birgitta en stark uppenbarelse där hon ser exakt hur det gick till då Jesus föddes. Hon berättar hur hon ser hur Maria står på knä
klädd i en enkel klänning. Hennes vackra guldglänsande hår hänger ner. Josef fick vänta utanför. Så ser hon hur någonting rör sig under Marias klänning. Och det strömmar ut en outhärdlig strålglans som är starkare än solen till och med. Hon berättade att hon tidigare hade funderat över hur man kunde föda och behålla sin jungfrudom. Nu fick hon själv se det. Jesus låg där, fri och ren från all smuts. Men han hade inte kommit ut den vanliga porten, som Birgitta säger. Allt det här såg alltså Birgitta i en uppenbarelse här, som då var en grotta på den tiden och som nu är helt inbyggt i en stad. Hon har hög feber, men hon går i alla fall stödd på sin stav Smärtornas väg, Via Dolorosa, som var den gata Jesus gick då han hade blivit dömd på vägen upp till korsfästelsen. Det fanns också redan på Birgittas tid 14 stationer längs den här vägen. Varje station där Jesus upplevde någonting, där han fick sin törnekrona, där han blev piskad, där Veronica torkade ansiktet. Vid var och en av stationerna fick hon en ny stark uppenbarelse. I 6 månader var Birgitta och hennes sällskap här i Palestina innan de återvände till Rom. Och då återvände de samma väg de hade kommit. Så på Cypern sammankallade hon en gång till hovet och de fina herrarna och damerna. Och de fick en sista utskällning och varning. Hon sa att om de inte ändrade sig snabbt så skulle Guds vrede drabba den. De flesta av dem bara flina åt henne. Men det skulle de inte ha gjort. För att bara några månader senare var de döda allihopa. En armé från Genua kom nämligen och anföll Cypern och stormade palatset och dödade Eleonor och den unge kungen Peter. I Neapel fick drottning Johanna höra nya förebråelser och utskällningar av den allt nu svagare Birgitta. Och i Neapel möttes hon också av en kommission av höga teologer som hade kommit från Vatikanen för att granska hennes förkunnelse. Men de hade ingenting att erinra. Så de reste tillbaks till Rom, tog henne med sig och lät henne bo ett tag i påvens palats. Men nu orkade hon inte mycket mer. Hon blev allt sjukare. Och den 23 juli 1373 avled hon lugnt och stilla i det här rummet i Birgitta-klostret. Omgiven av sina barn, vänner och medarbetare. Hon blev 70 år. Hon hade en sista önskan om att få dö på ett underlag av trä. Så man la en bordsskiva under henne. Och därför kan man fortfarande idag i Birgittaklostret se den här bordsskivan infälld i väggen. Det var på den hon avled. Då nyheten om att hon hade dött spreds i Rom fylldes gatorna här runt omkring av så mycket folk att det tog 2 dagar innan man kunde få ut hennes kropp till kyrkan San Lorenzo in Panisperna där hon begravdes i den här antika sarkofagen. Och där låg hon en kort tid. Och det berättas att när man öppnade den sarkofagen så spreds det en ljuvlig doft och hennes kropp hade förvandlats till vitt, rent skelett. Och enligt tidens bruk så tog man några ben och behöll dem här nere som reliker. Bland annat det här höftbenet som finns i det relikskrinet och ett lårben som finns i ett annat relikskrin. Så var det dags att föra upp kistan hela den långa vägen hem till Sverige. Den bars i en långsam procession. Det skulle ta 7 månader. Så i juli 1374 kom man fram hit i Vadstena. Då höll de på att bygga på Birgittas kloster och kyrkor. De var inte färdiga. Men man utnämnde redan nu den första abbedissan. Det blev Birgittas dotter Katarina. Och nu flyttade man över Birgittas ben från träkistan till det här relikskrinet som finns bakom koret i kyrkan idag. Här ligger Birgittas reliker tillsammans med andra reliker. Man tror att det ena kranet är Birgittas och det andra är dottern Katarinas. Men redan nu hade de nere i Rom börjat arbetet på hennes kanonisering, det vill säga att få henne helgonförklarad. Det var dottern Katarina som övervakade arbetet. Och man började med att samla ihop berättelserna om hennes liv, om myter och under som hade skett omkring henne. Och biskop Alfons, han samlade ihop alla uppenbarelserna
Han fick över 700 som han fyllde 8 volymer med. Och de här böckerna översattes redan nu till andra språk och skrevs av och spreds över hela den katolska världen. Men allt det här kostade ju mycket pengar. Därför genomförde man nu Sveriges första nationalinsamling. Där hög som låg, fattig som rik, betalade in pengar. För så uppskattad och också respekterad var Birgitta redan nu. Men hon var inte oomstridd, inte ens inom kyrkan. För redan nu pågick det ibland häftiga debatter om uppenbarelserna och om Birgittas roll i det hela. Under tiden fortsatte påvestriden. En ny påve utsågs, han hette Clemens den VII. Och han var god vän till Birgitta. Ungefär samtidigt hände det att Sverige trädde i personalunion med Norge, Danmark och Finland. Och den här unionen blev Europas till ytan största land. Och då ansågs det politiskt lämpligt att unionen och Sverige skulle hyllas och belönas på det sättet att Sverige skulle få sitt första riktiga helgon. Och kanoniseringen, eller helgonförklaringen, den skedde den 7 oktober 1391 i dåvarande Petruskyrkan i Rom. Bonifacius den 9:e var påve. Det berättas då att hela golvet i den väldiga basilikan var täckt med blommor och gröna blad. Alla väggar hade behängts med dyrbara bonader. Roms alla klockor ringde. Och vid midnatt tändes 30 000 oljelampor och säkert lika många vaxljus. Allt för att hylla vårt första helgon som också blev Sveriges skyddshelgon. Under det 200 år som nu följer kommer tiotusentals, ja hundratusentals pilgrimer hit till Vadstena som snabbt blir Sveriges viktigaste religiösa och kulturella centrum. För att biblioteket här blir det största i Norden, ett av de största i hela Europa. Och de flitiga munkarna och nunnorna här, det är de som skapar vårt första rikssvenska skriftspråk som alltså skrivs med lätt östgöte-accent. Snart byggs det flera Birgittakloster i hela Europa. Som mest är det över 60. Men så kommer reformationen, Martin Luther och Gustav Vasa och inte minst hans son Karl IX. Då rivs klostret här. Munkarna försvinner först, nunnorna senare. Biblioteket skingras och all verksamhet upphör. Men inte för alltid. För att på 1950-talet kom det nunnor tillbaka hit. Och 1973 invigde man en ny kyrka och ett nytt kloster. Och påven har varit här och välsignat verksamheten. Och idag finns det Birgittakloster i 3 olika grenar eller jurisdiktioner i många länder i Europa, i Indien, i Mexiko och i USA. Totalt finns det över 30 Birgittakloster idag och de blir ständigt fler. Men Birgittas ande lever kvar långt utanför klostermurarna i det miljoner Birgittor, Brittor, Britt, Pirko och Pirjo och Brigitte och Brigidas som finns över hela världen. Och av de 61 personer vi har i Sveriges historia som kallats helgon är det bara Birgitta som blivit kanoniserad av påven och alltså är ett riktigt helgon. Hennes dag är den katolska almanackan är den 7 oktober. Och då ber man till och för henne över hela den katolska världen. Den dagen hette förut i Sverige Brittmässa. Och firades också överallt. Idag kanske man firar Birgitta mer utanför Sveriges gränser än i Sverige. Men det är ganska naturligt för Birgitta, inte bara en del av vår historia, utan ett svenskt bidrag till Europas historia.